då var det fina och det här är väldigt nytt bra. Ja. Och jag har fått en sponsring att köpa ett par öl. Ja, på bolaget. Ja, jag har fått en Miller, en Corona, mer eller mindre vatten, försäljning av andra. Vi har en How to be a bastard. Vi har en cider. Bad apple, va? Ja. Bad apple cider. Offensive ground, habanero öl och en holländsk bavaria. Skummer sig fick du faktiskt lite till. Va? Ska jag pröva det där skummet? Vad sa du? Vill du ha den här istället eller? Jag tror faktiskt att du fick lite mer så du kan du ta den, switcha då. Den. Jag kan dricka med skummet också. Ska vi bara ta en mungip först? Och så... Ta och smaka den och kolla. Skål! Alltså den är inte god alltså. Den där var ju riktigt god. Nej. Vilken härlig smak. Och den här bara ner smaken kommer fram. Nu ser den det. Man känner att det är så gummer att, att det är någon slags hetta i den. Ja det gör man. Och, men jag gillar inte mörker. Och det är synd för att som sagt jag gillar ju habanero. Men vi säger skål. Skål. Ja, det kan jag sitta och njuta av. Va? Nej, jag gillar den inte. Jag tror att det var ljuslager för det mesta. Ja. Nej, det är en blond ale. Men ljus. Blond ale. En del ale. Alltså, jag gillar den inte. Den där är så jämnt, va? Den där ser jämnt ut. Då är det då den här. Jag ska kanske visa dig så att det syns. Ja. Ja, då testar vi ljuslager. Och det är jag jävligt mycket inne med på. Ja, och holländska också. Mm, exakt. Skål. Den här var inte dum. Jag tycker inte det var så mycket smak i den. Det är kanske för att den här hänger kvar i. Det gör det nog garanterat. Men... Men jag tycker det var en bra öl ändå. Det var en god öl. Ja, det var god ändå. Trots att det är så här, oj, vilka... Mm. Det gillar ju mycket smak eller veteöl och sådär, men... Men kom här med ljuslager. Den här gillade jag. Ja, nej, jag skulle kunna dricka ett par sådana där. Absolut. Skål på den. Skål. Men när man kände du när man tog bort den upp att det var som väldigt bäst? Ja, det var det. Visst som väska på den här. Nej, det var inga sådär cirklar med tomtbyta. Jag tycker att vi hugger in på den här sidan. Tre rakor alltså, Nico. Vad tror du? Ja, jag druckit vinet. Jag hade till och med när jag fyllde år så hade jag köpt tre rakor för att det är väldigt lätt druckit vin. Det luktar som vinet. Mm.
själva söta cider som finns ute. Att den, han var inte så söt, men och den smakar verkligen svarta vin. Mm, det gör inte så mycket hallon, men det finns ju där. Men svarta vin med. Ja. Och det luktar ju väldigt gott. Det luktar jättegott. Det gör det. Det är nästan så att det inte syner. Mm, ja. För övrigt, vi vet att det är whiskyglas och inte ciderglas. I alla fall 4,5%. Mm. Vinen vi drack var 8,5. Ja. Det är ju... Men nu får du välja nu, Nick. Ja, jag tänker att nu måste jag ha något med smak, så vi prövar en... Någonting med smak. Jag tycker den där sidan var ganska bra med smak. Ja, men jag tänkte, eftersom att jag vill skölja ner med vattnet. Ja, du tänkte så. Så vi tar en smak som tar med vatten, så tar vi sidor som tar med vatten. How to be a bastard. Jag har aldrig smakat. Jag har aldrig sett. Ja, det är också mörk skitöl. Lyckte oss. How to be a bastard, blonde ale. Ja, alltså... Jag tycker att den ser jävligt äcklig ut. Ja, jag var ju ganska intrigad. Men... Ja, jag ska hålla naturligtvis. Den var inte så tokig ändå. Inte favoritöl, absolut inte. Och jag kommer nog inte på att köpa den här, men det var inte... Skulle jag bli bjuden, då skulle jag dricka den. Jo, det skulle jag väl göra, men det här är mer en lång... Jag kan inte sitta länge med det här. Mm. Det är ju inte som att sitta med en Mariestad och svepa i. Nej, absolut utan inte. Det här är ju faktiskt samma som den här, att den kan sitta och njuta av det här. Men den här var lättare att dricka än... den där extrema mörka. Ja, det är ju en ale fortfarande, men det är en blond ale. Och du säger att du gillar inte ale, eller mörk, jag ska säga. Mörk gillar jag inte. Men det är en ale i alla fall, så, men de var inte dumna där ändå. Bra smak, bra väska. Min mage började bli full på det. Jo, jag känner det själv, men... Det är värre att dricka Guinness, det är som att äta måltid efter man dragit en pint. Det är det, men man måste säga, för att vara sån här öl så kan till och med jag dricka. Till och med nu? Ja, men, och då är det bra betyg. Okej. Ja, det är du som sätter standard. Mm. Skål. Skål. Inte när jag tog den upp på den här. Nej, jag känner också, det är det jag säger, att jag vill inte svepa den här. Mm. Orkar du springa och hämta ett glas till åt mig? Svepa. Okay. Ja, det där var ingen svep igen. Nej. Jag vill då testa den här sidan. Då har vi den här. Jag ser med frukt och smak med liten sötma och tydlig karaktär av äpplen insag av tropisk frukt. Den luktar väldigt gott, luktar på den. Den luktar alltså... Jag känner att det är bra, så man känner att det inte bara är äpplen. Ja, exakt, man känner... Ja, vi smakar väl. Ja, det var intressant, ja. Oh my god, den här var den bästa vi har köpt idag.
Än så länge. Den här var bra. Om... Vilken var vi drack? Det här var sidan. Ja. Jag tycker inte den här var söt. Här har vi ingen sötma, utan den är riktigt torr. Den här är jättetorr. Men gud så god den var. Alltså den här, om vi ska betygsätta så säger jag klar femma. Nej. Inte. Nej, jag vet inte. Jag brukar gilla att tala också, men... Ja. 3,5 för mig. Okej, okay. Alltså en klar femma alltså verkligen. Ja, en klar, en stark femma. Ja, men det är ju en smaksak man gillar. Men jag gillar ju, som jag sa var tidigare, jag tycker inte om torrt. Typ vin, torrt vin. Eller torr cider. Men den här var riktigt jävla bra. Ja, men det är grejen att jag gillar torrt vin. Eller halvtort. Så att jag borde ju egentligen gilla det här, men jag... Nu är det ju cider i och för sig, inte vin, men... Nu är det cider och inte vin, precis. Och det är en jävla skillnad alltså. Ja, ja, naturligtvis är det en jävla skillnad. Men de här har ju smakat tidigare. Ja, det har jag typ men, alla gjort. Bara för att göra våran sponsor glad så tycker jag att vi kan nästan öppna dem. Ja, det är klart vi ska pröva dem. Eller pröva. Vi ska dricka dem. Vi ska dricka dem. Ni får gå heller. Ja, just det. Du klarar ju på mig, så vad fan. Ja, men du så häller lite. Mm. Och så häller du på så att det blir flera meter skum. här tror jag vi kan ta botten upp på. Ja, eller... du skulle ta botten upp på sidan, kolla här. Ja, så, ja, men det är för att jag vill inte förstöra smaken jag kommer dricka. Jag kommer dricka alla de här. Ja, under videon. Ja, det kan jag göra också. Alltså. Nej, inte... Inte den blacka. Offensiv. Svarta, men den här kan vi... Vi kan ta en liten sipp och så tar vi botten upp efter det. Ja, det smakar av vatten. Ja, det är precis som säger i Monty Python i Hollywood. Sketch of Mouse of the Inna. We find American beer like making love in a canoe. It's bloody close to water. Ja, så botten upp. Ja, det är så här vatten man kan komma. Ja, och den här... Är också samma lika. Kan jag säga, är precis lika, så det gör ingen skillnad om vi dricker. Den skulle serveras med lime, egentligen. Ja, det har jag inte. Nej, men... Och det är ju helt enkelt på grund av att den smakar ju ingenting. Men Nico... Därför vill jag gärna lime till den. Nico... Ja. Vi pausar här. Ja... Köpte du en sån här persikalikör? Ja. Jag skulle vilja testa. För jag har aldrig testat. Men ja, men då kan vi pröva. Vi klipper där och så skriver vi med persikalikör. Och så hämtar vi snabbsglas. Pitch, vad är det pitch? Jag kommer klippa här. Bara ja, jag ska tro det. Alltså, jag är ju en likörmänniska. Den här, ska vi skippa den? Jo. Nej, vi dricker den. Okej, okay, vi dricker den också. Ja. Vad är det? Vad med? Det ser ut som att äta med fingrarna. Får se på öppna den. Händerna. Får se på fingrarna. Nej, men alltså... Va? Ja, du har, jag vet att du har en öppnare någonstans, men jag ser inte. Nej, alltså, muddra mig! Jag har ingen öppnare. Nej. Ja, där, nu såg jag. Vad? På fingret. Ja, min lilla privata öppnare, och då kan man göra så här. Ja, jag har inte sett det där, jag tänkte, det ser ut som att du öppnar händerna hela tiden. Jag vet att du har något i fingret, jag har aldrig sett den öppna tidigare. Men som första tänkte man, vad fan, jag ser inte alls öppna. Man tänker ju att det ska finnas en... Det är faktiskt ett litet partytrick. Ja, det är så. Det,
Det ska man säga, kolla vad jag ska öppna här. Jag har på mig någonting. Och så jag tar öppna med fingret. Det ser verkligen ut som att öppna. Vi får titta på den här. Det är ingen specialring. Jaha, då. Men det är inte ens en öppna på det. Utan. Nej. Ja, det måste jag. Jag vill skaffa mig sån där. Men du vill köpa en vanlig ring. Jaha, ja. Eller snurrstol som rör upp så. Ja, det kommer en tand, det kommer en gaffel. Kommer. Alltså, nu öppnar vi den där, Nico. Nu tycker jag att vi testar den där. Ja, ska vi pröva den innan? Ja, nu vill jag ha en liten smakbrytare. Okej. Okay. Ja, nej, det här är ju ingen smakbrytare. Det är ju, ja, vad är det? Vatten. Jag vill ha en... Very close to water. Det såg ut som water. Nej, peach tree, ja det är ju likör, väldigt söt, men den smakar persika och... Jag har aldrig smakat den. Du har aldrig smakat den? Nej, aldrig. Jag köpte den på grund av att jag tyckte att den ska vara snygg. Det är sämst man kan göra. Och en snygg flaska och smaka crap. Det här är inte riktigt hur jag valde öl. Ja, det här är ju alltså... Det är söt tycker jag, och den är jättebra att ha i drinken. Jag jobbar själv som bartender och det har man inte väldigt mycket, så att den smakar bra med allt. Jaha, men jag tycker vi tar inte bort den. Nej, smakar bara. Skål. Satan vad mjukt den var i smaken. Ja, det är ingen essensprit eftersmak utan det med. Jag gillar ju Midori, eller Midori. Midori. Ja, och det är ungefär samma konstigt, vad kallas det, vad heter det? Likör. Ja, men alltså, när man dricker så det känns ungefär samma sak. Ja, det här är ju, smakar persika, Midori smakar melon. Exakt, men det här hade kunnat vara en Midori. Ja, om den smakar melon. Ja, precis. Men nu... Men den smakar perska för det är en pastry. Jag vet inte var fan vi kommer. Stopp. Det hade kunnat vara absolut vodka om det inte smakar... Om den smakar jo. Absolut vodka. Ska vi kolla för datum så att man... Ja, vi kan ta fram en telefon. Ni får ursäkta att vi har varit lite väl mycket ur bild idag, eller hur, Nico? Imorgon... Det är en massa jävla skithuvud som har skrivit. Den 27. Imorgon är 27 oktober. Ja. September. Måste jag kolla det också. Det är september. Är du säker? Nej, oktober. Oktober är det. Hur fan är det nu, Nico? Imorgon den 28. Okej, vi tar om. Imorgon den 28. 27. Är idag. Nej, imorgon är det okay. 27. Imorgon den 27. Så har vi en challenge med Swedish Bash. Vi kan innefatta vodka. Exakt vad vet jag inte, men... Nej. Det får vi se imorgon. Men på det säger vi skål. Skål. Jag utbringar denna skål på dig som inte är bärs. Du var för sen att säga det så att... Ja, men... Men jag tar och ses för dig och så vidare. Den var jävligt... Den var väldigt mycket sliskigare än... Jo, den är allomdikör. Alltså, du kommer ihåg den lakrisskörten med lakrisslikören? Ja, men den jag pratar om. Ja, men den var sliskig, men den här var ännu mer sliskig. Jo, det här är... Den och Midori exempelvis. Ja, men den går som... ändå att dricka rent. Jo, alla går att dricka rent. Men jo, det här är för sött tycker jag. Ja, det här var för sött. Det här måste du ha någon sprit eller någonting. Ja, det ska ju det ska användas som en smaksätter. Ja. Gärna sommardrinkar. Precis. Då tycker vi på den här. Ja, blå dig. Det här var Basel, va? Ja, det här var Basel.
Ja, det känns jättekul för oss, och tack för alla fina kommentarer. Och då måste vi självklart säga skål på den. Ja, det måste vi göra. Det var fasen grann, fantastiskt. Och det var corona. Men vi får säga, lämna tummen upp. Så ses vi nästa gång. Nästa gång! Jag lägger upp en liten snabb länk till den videon, eller hur? Men ta till Midori. Ja, vill du ha med Midori? Det var söt, men jag vet inte. Det smakade som bra avbryt av min offensive ground. Ja, då är det klart. Oj, jag fick med dörren. Ja, jag fick lite med. Så, skål. Ja. Nej, det var inte för sött nu. Det var inte för sött. Nu var det för sött. Vänta, jag får... Men för att summera hela öltestet här. Och sidor. Och sidor, ja. Och likör. Sätta. Så... Ja, jag är faktiskt... Jag är lite imponerad på den här. Tyckte också. Jag sa det tidigare, men jag säger det igen. Ja, det blir basen. Men visst håller du med mig om att den var faktiskt godare än vad man hade kunnat tänka dig? Jag tänkte mig ingenting, utan jag kom in helt clean och tänkte jag får se vad den smakar. Ja, jag gör det testa den faktiskt nu. Nej, den kommer jag köpa igen. Absolut. Och tack vår sponsor för bärs och bärs och öl. Jag menar givetvis bärs och cider. Bärs och cider. Ska bara se om ni var med. Men tumme upp klippet. Så ses vi än igen nästa gång. Imorgon. det här kommer bli... Vi måste tumma den. Vi kan inte lämna den här för. Ja, vi är tillbaka igen. Vi tror att vi var färdiga efter första klippet. Det andra klippet. Då började Nico säga att han ville ha med Dori. Sen vi ska ta en timme idag, jag tänker att vi ska filma den då. Ja. Jag såg att du ser att det har bara gått typ 30 sekunder. Ja, 30 sekunder. Det är så jävla bo, så jag tycker vi fyller på igen. Ja, men det är sött. Du är inte stolt.